Jag har plockat fram ett kopplingsschema här för en Dux V392. Och jag har avgränsat det här kopplingsschemat så att vi nu bara ser nätdelen här nere och LF-förstärkaren här uppe. Radiomottagaren med mellanfrekvensförstärkare och allt det där andra, det ligger före det där. Så att här kommer signalen in till LF-förstärkaren. Här i nätdelen så har vi också den här lustiga saken här. Och det är själva nätspänningsomkopplaren. För på primärlinjen i nättrafen så har vi den där linjen och vi har den där. Och de kan vi koppla om så att det där passar för olika spänningar. Och det gör vi då med den här nätspänningsomkopplaren här. Den har också en säkring där. Och här och där är nätspänning eller nätströmbrytaren. Den och den. Och in här kommer 230 volt kan vi säga. Och så har vi då sekundärlindning för anodspänning här. Och den går iväg till den här likriktade bryggan som består av 4 dioder här. Och när det är en negativa delen av växelspänningen, då går spänningen ner till jord här, minusspänning ner till jord. Och när det är den positiva delen av halvperioden, ja då går det till plus här. Och det är likadant på bägge sidor. Så att vi tar ut helvågslikriktning med den här, som det kallas. Vi får ut både den positiva och den negativa delen av halvperioderna som bildar växelström. Eller växelspänning om man nu vill kalla det det. Och den totala strömförbrukningen på anodspänningen här, den är märkt där. Det är väldigt bra att de har märkt ut det så att vi ser att den normalt ska dra 66 mA här på anodspänningen. Och vi kan gå ner här. Det här är ganska enkelt. Det här är helt enkelt bara glödspänningarna. Och de olika glödtrådarna till varje rör är uppritat här. Och så har vi den här då, L1, lampa nummer 1. Och det är den enda lampan som finns i den här, det är skallampan. Och den lampan brukar ju då vara märkt att den ska vara för 6,3 volt. För det är den spänning som man normalt har här. Men 6,3 volts lampor, det finns ju inte att köpa längre. Man kan ha tur att hitta för 6 volt, men om man sätter i en 6 volts lampa och det är 6,3 volt här, då kommer hållbarheten för glödtråden att bli väldigt kort. För glödlampor tål väldigt lite av om man skickar in högre spänning än de är gjorda för. Då blir livslängden för lampan väldigt kort. Men däremot om man skickar in för lite spänning till glödlampan, om vi säger att det är 5,9 volt till en 6 volt lampa eller 5,8, så blir livslängden oerhört mycket längre än vad det normalt skulle ha blivit om det var 6 volt här. Så därför tycker jag att det kan vara en fördel om man får lite lägre spänning här än det ska vara. För då behöver man nästan aldrig mer bekymra sig om den här glödlampan. Den kommer att hålla nästan för evigt. Och lyser då med lite gulaktigt sken kanske, men ganska ljust ändå. Och det där kan man ju uppnå om vi nu säger här att vi har 230 volt in här, men vi har inget 230 volts läge på nättrafen. Ja, då kanske vi har ett 240 volts läge och det funkar ganska bra det med. Så att det spelar inte så stor roll. Och då har vi redan uppnått den här vitsen att då blir det lägre spänning här än 6 volt. Det blir kanske 5,8-5,9 volt. Men det mesta fungerar ungefär lika bra även om spänningen är lägre. Här har vi en speciell glödtråd som är utrustad lite extra mer än vad de här andra är. Och det är B1. Det är röret högfrekvensförstärkaren, det allra första röret
i efter FM-antennen. Det är lite extra kinkigt med det röret, för det kan lätt uppstå självsvängning där i HF-förstärkaren. Och det har man försökt att mildra då med hjälp av dels den här som är en ferritkärna, och sen är det några fåtal varv, kanske 3-4 varv genom den här ferritkärnan med sån här litstråd, koppartråd, emaljerad. Så den är som en drossel här då. Och sen har man dessutom utrustat den med en kondensator. Och här kan vi se att den här kondensatorn, den är på 100 E. Vi brukar ju ange picofarad och sådär, men Dux och Philips, de märkte ofta lite konstigt. Så att 100 E, det är i själva verket 100 picofarad. Det är så man får utläsa det. Och de har andra märkningar. Här kan vi se en kondensator till exempel. Den är på 180 K, den kondensatorn. Och K, det är detsamma som 1000 picofarad, alltså 180 000 picofarad. Eller oftast brukar man ange då att det är 180 nanofarad. Nanofarad är 1000 picofarad, är det samma som 1 nanofarad. Ja, den här anodspänningen då, den är ju lite knattrande när den har likriktats här. Det är ju inte så ren likspänning, utan den knattrar lite grann, och det där jämnar man då ut med ett filter här bestående av den här väldigt stora elektrolytkondensatorn. Som oftast är inbyggd i en burk. En aluminiumburk brukar det vara inbyggd i. Och den är då på 50 mikrofarad. Det lustiga är att här i det här fallet så anger de farad. De skulle ha kunnat skriva mytecken och ett K där. Skulle de ha kunnat gjort. Men det har de inte. Och då så går det upp hit, den här upp till utgångstransformatorn, så att vi får spänning upp till anoden på slutröret, slutpentoden. Pentod heter den därför att den har 5 elektroder, den har katod, galler, styrgaller alltså, och sen har den bromsgaller och skärmgaller här. Och jag lyckas aldrig hålla reda på namnen på de här två gallrena. Men det ena gallret, det är ofta internt kopplat till katoden. Eller också är det kopplat här ute då med eget stift. Och det brukar oftast vara kopplat direkt ner till jord. Och den här andra gallret här, galler nummer 2. Det är kopplat till anodspänningen. Till en lite lägre spänning än anoden ska jag vara kopplad till. Och den kommer ut här då, så via det här 1K2-motståndet ned dit och dit. Och den har då en egen sida här av den här elektrolytkondensatorn som också är på 50 mikrofarad. Men det här går ju att ersätta. Den där är det ofta fel i. Det är en av de säkraste felkällorna att den här lyten är inte så bra. Och då när jag ska byta ut den så är det ju ofta så att man hittar inte några 50 plus 50, utan man får ta 2 stycken elektrolytkondensatorer och så koppla in det på ett snyggt sätt till den och till den sidan. Men då brukar jag försöka låta den här gamla lyten sitta kvar. Men inte inkopplad. Absolut inte inkopplad. För att den här kan bli alla möjliga konstiga fel i. Som kan drabba en i fortsättningen. Så att den ska vara helt bortkopplad. Men den kan sitta kvar fysiskt. Som ett minne från gamla tider. Nu kommer jag åt den här som jag har riggat väldigt noga här. Nu ska vi se, så där blir det kanske bra. Ja, som sagt, upp till anoden här kommer spänningen och den börjar jobba här.
Och den har också en kondensator där som är på 5000 picofarad, 5NF. Och den här är till för att dämpa risken för att det här röret ska komma i självsvängning. Det är ju väldigt mycket förstärkning här. Mest är det effektförstärkning. Det liksom ger mer styrka, mer kraft åt signalen som kommer in här. Så att man får ut ljudet här via högtalare där. Högtalarsymbol där. Och så jord ner där. Ja, så har du ju katoden här. Och här är lite lustig koppling. Det här är det ofta, från katod och ner till jord, så är det ofta en ganska lågohmigt motstånd här. I det här fallet på 180 ohm. Det står 180 e, men det är 180 ohm ska det motsvara. Ibland är det neråt 150 ohm, men det kan också vara uppåt, ja, 220 ohm där. Och i många fall så sitter det också en elektrolytkondensator här kopplad vid sidan om för att ge ytterligare förstärkning till röret. Det här motståndet här, uppgiften det har, det är att tillskapa så att man får rätt förspänning och framförallt så att gallret får rätt förspänning så att röret får ett bra arbetsförhållande här. Så att här kan det vara på katoden kan det vara cirka 8 volt kanske, ungefär så. Och det innebär då att det är en spänningsskillnad mellan katoden och styrgallret. Och det där är väldigt viktigt, att det är en skillnad däremellan. Här ska det vara alltid 0 volt. Aldrig plus. Men i förhållande till katoden så är det ju alltså då negativ spänning där. Om man alltså jämför skillnaden här, så är det negativ spänning där på cirka 8 volt då. Om vi säger att det är 0 volt där, så är det minus 8 volt där. Men i själva verket är det ju plus i förhållande till jord. Alltså på katoden är det en positiv spänning. Ja, före styrgallret brukar man också sätta ett motstånd på något eller några kiloohm. Och den ska också vara en slags gardering mot självsvängning i slutpentoden. Och sen före gallret brukar man också ha en så kallad gallerläcka. Och det är då det här motståndet här ner till jord. Det brukar ofta sitta ett motstånd här på kanske cirka 1 megaohm. Men här har man istället satt ett motstånd som är på 1,5 megaohm. Och sen ett 330 kiloohms motstånd. Och här kan man koppla om så att man kortsluter det här motståndet. Och vad händer när man kortsluter där? Jo, då blir det ju alltså bortkopplat kan man säga, förbikopplat det här. Och istället blir det bara 330 kiloohm som då kommer att belasta signalen som kommer från den här kondensatorn. Så att det blir ungefär som att man satte dit plötsligt en mycket mindre kondensator. Och det gör att bastonerna blir dämpade här. Tack vare den kondensatorn i kombination med det här, att den här lastar ner signalen här. Och det blir då att, ja, det blir en basdämpning. Men här kan man inte reglera basen egentligen, utom att man kan slå på och slå av det här då. Men här kan man reglera diskanten däremot. Och det gör man då via det här potentiometern som sitter där. Att man kan då, den här kondensatorn kommer få större eller mindre påverkan på signalen genom att man
minskar eller ökar resistansen i den här potentiometern där. Så då har vi en diskantkontroll. Jag skulle tro att det här mekaniskt är utfört på det här viset, att när man är vid mittläget på den här putten, då har man satt dit en strömbrytaranordning där. Så att man alltså, det är den strömbrytaren som sitter här. Så att man vrider vänster, åt vänster så att säga, eller moturs på den där, så fungerar den bara som en tonkontroll. Och kanske med ganska då dämpad bas. Men så vrider man upp då förbi klockan 12 på putten. Och då kopplas den där bort där. Och då får man då en upplevelse av att det blir lite rundare ljud. Lite mera bas i ljudet. Ja, det här är ett ECL 82, det här röret. Och det kännetecknas av att det jobbar på ganska, ja, relativt låg anodspänning. Det får inte bli mera än 200 volt över det här röret. Och här har man då bestämt sig för att 164 volt, det är perfekt att jobba på. Så man har bestämt sig för att det ska ha då 164 volt. En varning vill jag passa på att berätta lite grann om. Att den här likriktade bryggen här, den är sannolikt en så kallad selenlikriktare. Det är en äldre variant av halvledare i de här dioderna. Och den där kan det bli allehanda problem med, framförallt om den här, ifall det här har varit fel på den där kondensatorn där, så att det läcker förbi likspänning därifrån, rakt igenom den där och till den där. Då börjar slutröret här att dra mycket mer ström än vad det egentligen ska göra. De här 42 milliampere där, de blir mycket mera. Och då så blir det större likspänning genom där. Och större belastning här för den här likriktade bryggan. Det blir större belastning på alltihop här. När det här röret börjar dra mycket mer ström än det är avsett att göra. När en sån här går sönder så brukar man kanske då byta ut den mot kiseldioder här istället. Men då uppstår det problemet att kiseldioder är mycket mer effektiva än det här. Och det gör att spänningen här borta kan bli mycket mer än 175 volt. Det där är inte bra. Det kanske till och med blir en bra bit över 200 volt här. Och det mår inte det här röret bra av. Och livslängden blir kortare. Så att om man gör det äventyret att byta ut det här mot en kiselbrygga, så bör man göra någonting för att få ner spänningen här. Så att den blir det normala. För annars så får man andra problem med att rören blir mera kortlivade i radion. Och det är ju inte så kul. Så att jag... Är det inget fel på den här, va, så är det kanske bäst att låta den sitta kvar. Så slipper man hela det problemet. Och man får rätt spänningar här. Ja, som sagt, den där kondensatorn där. Och det är den som man bör försöka att kolla upp. Det är liksom första grejen när man ska sätta igång en gammal radio som har stått undanställd i många år, att den där kondensatorn, den kan ställa till med väldigt stor skada ifall den gör det som en kondensator inte ska göra, nämligen släpper fram likström här, så att det kommer fram till röret där, styrgallret. När det blir positivt här så
kommer det här röret att börja dra mycket ström. Ett sätt att kolla det här, det är ju att man tar ur det här röret och så tar man och mäter. I det här fallet då, med ECL 82, så är det stift nummer 3. Men där får man kolla upp, för att det är då, nu kommer inte jag ihåg riktigt, på ett annat vanligt rör i det här sammanhanget är ju EL 84 som slutrör. Och nu kommer jag inte ihåg vilket nummer stiftet har där, men det styrgallerstiftet i alla fall. Kolla upp om det ligger någon spänning där, för det ska vara 0 volt. Absolut aldrig det minsta dugg plusspänning där. Och tar man ur det här röret så är det rätt så ofarligt ur den synvinkeln i alla fall att koppla igång radion. Det kan naturligtvis vara andra fel. Framförallt kan det vara just den här elektrolytkondensatorn där som är någonting, mer eller mindre kortslutning eller någonting sånt på den kondensatorn. De här andra kondensatorerna, som till exempel den där eller den där och så vidare, ja, det är ju inte bra ifall de är kortslutna heller. Men de kan inte ställa till lika stor skada. Och den här kondensatorn här, från volymputten, det här är symbolen för en volymput. Och där kommer signalen in då via kondensatorn där och via ett väldigt högohmigt motstånd där, som gallerläcka på 22 megaohm. Ja, det är en verkligen nästan oändlig resistans där. Alltså väldigt, väldigt högohmigt. Men det visar också hur högohmiga de här kretsarna är som vi jobbar med här. Och volymputten, den är också intressant. Därför att den är en så kallad fysiologisk volymkontroll. Den är vad engelsmännen eller amerikanerna kallar loudness. Därför att man har avpassat det här lite grann så att när man drar ner volymen här så ska det bli en viss bashöjning, ökning av bastonerna genom det här filtret här. Motståndet där och kondensatorn där ger en viss ökning av bastonernas styrka om man ligger på den här volymnivån. Men samtidigt har man också en liten ökning av övre diskantregionen, så att även den då hörs starkare här. Men när man vrider förbi det här mer och mer, då så kommer man ju att påverkas mindre av den här hopkopplingen här, utan man får mera då av det som kommer in här. Så att när man ökar så blir det en mera linjär frekvenskurva. Men sen drar man ner här och då blir det lite mera hängmatta över frekvenskurvan, kan man säga. Och det fortsätter här neråt då ända tills det är noll volym där. Så det är en fysiologisk volymkontroll. Och det är väl någonting som man numera hoppar över av någon anledning. Det är mycket som blir sämre i nutida ljudteknik. Att man förenklar det, förbilligar det hela och gör det sämre. Här kan vi också se en annan sak. Att det här slutpentoden här, den ska ha en tomgångsström på ungefär 42 mA. Men den här lilla trioden här borta, som inte är någon effekttriod utan... den ska bara förstärka så att signalen som kommer in här får lite mera större svängvidd eller större kurva på signalen. Här är den ganska svag och här blir den väldigt, väldigt stark. Men den drar inte mycket energi, den här lilla trioden. Det är bara 0,3 milliampere. Och spänningen är ju också mycket lägre, 63 volt bara på stift 9 här. Men här är det då cirka 164 volt då på anodstiftet här. Så det är lite skillnad i hur de jobbar de här
olika rören. De har olika uppgifter. Och den här ska ju då förstärka effekten och klara av att driva den här tunga sluttransformatorn här, utgångstransformatorn innan högtalaren här. Och på sekundär så plockar man ut till högtalaren som förmodligen ska då återge någon radiostation då. Ja, det är väl vad man kan säga om det hela.